Tjena, idag ska vi kolla på en bild som ser ut så här och hur jag skapade den. Den tog jag utomhus i solsken och med hjälp av blixtljussättning och high speed synk. Så här såg bilden ut direkt från kameran och det första jag gjorde var att jag tog bort den här strålkastaren i bakgrunden för jag tyckte att den störde lite. Det skulle läggas in text här i ovanför, visa då här där det är himmel och sådär. Så den tog jag bort och sen så var det lite skit på sensorn eller glaset där eller någonting som jag tog bort också. Sen så körde vi lite hudretusch, bara slätade ut lite. Det är ingenting som syns jättedetaljerat om man inte går in i väldigt stor förstoring här. Ja. Lite justering bara. Healing igen, vet inte vad det var jag tog bort där. Små grejer bara. Sen så ett lager med shadow and highlights, egentligen dodge and burn då. Med kurvlager som ser ut före och så där efter. Så att jag bara förstärkte lite highlights och skuggor i bilden helt enkelt för att få lite mer kontrast. Så la vi på lite vibrance, förstärkte färger lite grann där. Före och efter, det syns antagligen inte i videon här, men ja, lite små justeringar där. Sen har vi ett lager som heter grönare gräs, som ser ut så där. Där har vi före, lite halvgul ton i gräset. Och efter så tryckte jag på lite mer grönt och det där var ett lager med Selective Color och om jag gissar så tror jag att det var i Neutrals där precis. Jag drog bort lite magenta helt enkelt, magenta, och drog på lite mer cyan. Och sen har vi ett lager som heter Blåare Himmel. Ska vi se vad som händer där. Så. Det var ett justeringslager med Hue Saturation. Där jag bockade i Colorize och sen så drog jag på Saturation och ställde Hue till en blå ton där och sen maskade fram himlen och den masken ser ut så där. Så, och sen hade vi ett Colorfill-lager till sist där vi la på lite vignettering helt enkelt. Så att så ser den slutgiltiga bilden ut. Och hela grejen i det här är ju just att jag använde blixtar utomhus i solsken och motljus ska sägas. Och grejen är ju att få till det är ju att man använder high speed synk i och med att det här var en väldigt snabb rörelse också. Så vi går över här i bridge och kollar på lite andra bilder jag tog vid samma tillfälle. Så här ser ungefär samma bild ut när ingen av blixtarna utlöste. Jag var lite för snabb där eller också var det lite krångel med radiosändarna där för tillfället. Och då ser vi att här fram på modellen så är det ju inget ljus överhuvudtaget utan det enda ljuset vi har är ju ljuset som kommer från solen här och slår en väldigt skarp skugga mot kameran. Och om vi kollar på den här bilden som är svartvitt för att jag har grejat lite med den. Då är det en av blixtarna som utlöser och det är den som kommer från vänster och träffar henne här på vänster sida som skapar en liten highlight där. Och så kollar vi på den här blixten, den här bilden där alla, eller ja, båda blixtarna utlöser. Och då har vi ju en blixt snett uppifrån här som skapar den här skuggan från hennes arm som blir en slagskugga ner på tröjan här. Och sen så från vänster så har vi den här highlighten i pannan här och på benet och på bollen också. Så att det är två blixtar som lyser upp framsidan av henne kan man säga. Annars så skulle bilden ha sett ut så där. Så vi gjorde lite olika försök där. Och den här bilden tog jag med ett 16-35 vidvinkelzoom.
objektiv. Där står den stilla, bara så att jag kunde mäta in ljuset där. Och här hade vi lite porträtt också. Egentligen liknande ljussättning här som på de här bilderna. Det svåra i det här, det var att få modellen på rätt ställe. Vi märkte ut en punkt där i gräset där hon skulle vara, men i och med att hon kom springande med bollen och dribblade framåt mot kameran och skulle byta håll precis när jag tog bilden, i och med att vi ville ha en snabb rörelse och gärna att håret flög och lite så där som det gjorde i den bilden, så gick det väldigt snabbt, så det var svårt att få till. Det krävdes några försök, men det blev bra till slut. Och det som krävs är att hon är på, i och med att jag har blixtarna inställda på en viss styrka, jag har ett visst bländartal, jag har en, ja, allting manuellt inställt, och det är ju baserat på att hon befinner sig på exakt rätt avstånd från kameran, så krävdes det några försök innan hon fick till exakt rätt rörelse på just exakt rätt punkt. Men till slut blev det bra, och nu ska jag visa också bilden så som den såg ut när den var tryckt. Vi ska se om vi kan hitta den här. Där var den. Så där blev det när man la in text och rubriker och allting så som det skulle vara. Så det var kul att se också. Jättekul jobb, och resultatet blev väldigt bra. Så att hoppas det var någonting som ni tycker ni hade nytta av. Och ha det bra så länge, så ses vi i nästa video. Ciao!